Ja. Då är jag lägger en producerad köknar, Samsung och flerhållet eller så lägger vi konkurrenten och så skulle jag till riksdagen. Det är Siemens och världen headset från Samsung. Next to the overhead alla frågorna.
Och så har vi Solingen hemma. Det går bra att han har fått hem lite sista. Ja, det ska vara det här. Det kan det komma. Det är bra. Ja, det är så det var över. Det har
við verðum auðvitað leikir. Það er hvað sem það er.